Tack för att du kunde ta emot mig på så kort varsel. Jag visste inte vad jag skulle göra. Det är för mycket. Det är för mycket just nu. Pressen är för stor. Man ska vara där, man ska göra det där. Tiden räcker liksom inte till. Jag känner mig så stressad. Det här är liksom den lugnaste stunden jag haft hela veckan. Det funkar inte. Det går. Ja, men, lyssna på det här. Café 3, Trinity, biopremiär Zero Dark 30, Challenge of the Work med musikfabriken, Trubadur på Kalles, skotermässa, skridskouthyrning och café, Patrik Ölund på Kalles. Ja, men, du hör ju, det blir för mycket. Det blir för mycket. Hur känns det? Alltså, vad är det för jävla sopa som man kommer på P-Town egentligen? Alltså, fattar han inte att det blir för mycket? Han förstår inte mina känslor! Alltså, kan vi inte bara ha det som Luleå, där det inte händer ett jävla skit? Alltså, jag har inte gått på toa på en vecka! Det är stopp nu! Skriver du ner någonting nu, eller? Skriver du ner någonting eller? Nej, eller? Varför inte det? Eller på måla. Ah. Det var ganska fin. Tack.